Hallå mina vänner, jag hoppas att det är fett bra med er. Idag hänger vi här och det är kvällen innan den stora dagen alltså. Imorgon kommer det en sjukt nice dag. Det vi ska göra är att vi ska börja med att gå upp klockan 4 på morgonen. Jag vet alltså. Knas, sjukt med knas. För vi ska åka till London. I samarbete med Omen by HP så ska vi åka till London och gå på vad som verkar vara ett ashäftigt gaming-event. Det kommer ett jätteexklusivt gaming-event i London som jag och Tobias kommer åka på. Och som ni vet, vi är ambassadörer för HP och de bara, vi vill jättegärna att ni åker ner till eventet. Men det är jätteexklusivt så att vi kan inte garantera att ni kommer in där, men vi ska göra vårt bästa. Och de lyckades få in oss. De fick in oss på eventet som är så exklusivt. Och vi vet inte riktigt vad det är. De frågade för att vi ville veta lite och lite info. Men vi sa bara såhär, nej det är roligare för att vi får se vad som händer imorgon på plats när vi är framme i London. Så vi vet i alla fall att några av världens bästa CS-spelare kommer där. Och det är hela Omen Challenge. Och det verkar som de har byggt upp en hel arena från Counter-Strike i verkligheten. Jag fattar inte. Vi får se imorgon hörni. Det vi ska göra nu är att jag ska gå och lägga mig, ladda ner lite film på datorn så jag har på flyget imorgon. Och sen så syns vi klockan 4 imorgon. Och det är fett kul att spela in en vlogg. För er som inte vet också så har jag en vloggkanal. Jag laddar upp massa videos om så här bilar och vloggar och testar grejer. Den heter Maurice Hill. Det finns en länk i beskrivningen. Men eftersom det här är liksom så här en gaming-vlogg så kändes det bättre att typ ladda upp den på den här kanalen. Ifall ni fattar vad jag menar. Så att, ja, jag sitter och ska kolla lite på videos på datorn. Jag har ju min Omen Obelisk som ni vet alltså. Jag älskar den här datorn, den är grym. Så jag har suttit och renderat massa videos för medan jag är borta så att det kommer upp videos nu under helgen. Imorgon klockan 4 mina vänner ses vi. Jag har också fått hjälp. Amen. Regina, du är riktigt räddare alltså. Du ska hjälpa till att väcka mig klockan 4 imorgon. Jag ska gå och lägga mig jättetidigt nu. Ja, du går och lägger lite tidigare så att du orkar väcka mig. Jag är mästare på att sova igenom alarm. Jag skojar inte, alltså jag kan sova igenom 40 alarm. Ja, idag har jag larmet vid ditt öra för att du skulle gå upp. För jag orkar inte väcka dig. Gjorde du? Jag hörde inte ens det. Så att hörni, vi syns om bara några timmar. Och Regina, tack gode gud för att du hjälper till att väcka mig imorgon. Gissa vem som är vaken. Du är vaken. Hur kan du vara så vaken? Jag vet, jag blev jättepig. Ja, det var du som väckte mig alltså, men hur kan du vara så vaken? Du är en taggad allting. Jag är redo, så jag drar också. All right. Hej. Det är iskallt i bilen. Åh nej. Alltså hur varmt kan det vara ute? 4 grader står det på mätaren. Jag hoppas det blir ljus nu under när vi kör. I alla fall med mig lite bullar, smoothie och är fett redo för en asnice roadtrip. Det ska bli mysigt, ungefär 1,5 timme till Arlanda. Vi har äntligen landat i London. Vi är... En rullegång. Sitter. Nej, just det. Jag är fel land. Alltså, vi är så trötta. Jag sov typ 1,5 timme på planet. Mm. Jag satt igår och laddade en film. Trodde jag skulle på riktigt sitta och kolla på film. Mm. På vägen hem kanske. Nej, på vägen hem kanske. Mm. Vi sov ju bara rena raka vägen. Ja, nej. Jajamän. Omen Challenge är vi på väg till. Ja, precis. Vi syns där, va? Ja, jag sov 2 timmar, jag somnade vid 3, klev upp klockan 5. Men nu är vi i London, Storbritannien, nej jag menar Englands såklart huvudstad. De är precis, försöker lämna EU, det är också väldigt intressant. Boris Johnson är deras premiärminister. Nu tror jag, vi går vi. Vi ska testa deras lokala kusin, som man säger. Och följ med nu här på en härlig liten resevlogg. Det är grönt. Nu kör jag. Hej, man! Jajamän! Vi är hissen! Okej, okay, nu trycker jag. Tobias! Fan! Förut oss! Ja, vilken våning! Vi missar om en challenge! Hallå! Och jag kan göra det. Jag har alltid velat göra det som en film. Nej, jag vill inte vara här! Vänta, det är fan värt det alltså. Jag gjorde det. Kom igår. Okej.
Tobias! Jag trodde jag hade helt sönder. Okej, vi går in på. Nu ska vi... Nu är det på riktigt. Ja. Ja, alltså, vet du vilken filmdröm det där var? Alltså, kan inte du... Kan inte du filma inifrån så tar jag upp den igen? Jo. Jävlar vad coolt! Berätta vart vi är. Vi är på Omen Challenge. Det här är ett av årets fetaste event. De har samlat ihop några fem stycken av världens bästa CS-spelare. Mm. Och sen har de hjälpt till att coacha och hitta nya spelare också som kan bli världens nästa fem bästa. Mm. Och nu har vi alla samlats här, vi har spelare, vi har en fet arena verkar som här inne. Det är det jag fattar att det verkar som en arena, eller hur? Alltså det är en arena, och sen vet vi, alltså om vi ska vara helt ärlig så vet vi inte så mycket mer än att bakom de här dörrarna så finns det någonting. Okej, okay. Och det heter Omen Challenge. Nu kör vi, jag orkar inte vänta. Nej, nu går vi och kollar. Okej, Tejban, vad hände än så länge? Nej, Tejban, kolla. Omen Challenge. Vi vet ju i alla fall vart vi är, alltså. Vi vet precis vart vi är. Är det 2019? Men det är 2018 liksom. Men jag tycker det ändå så här. Men det här är ju alltså det är ju verkligen superfett. Det är ju, verkar vara lite teknikprylar. Det måste vi ta och kolla in sen. Wow, vad stort det är med Tobias. Vad sjukt, vad stort det är. Men vart är vi? Alltså, vi är typ i någon sorts, det känns som en bunker. Det känns som så här, värsta sjuka... Det känns som typ så det här man spenderar, alltså när så här, man tar skydd. Ja. Alltså, sen finns det ju, ser du den här lilla gången? Det är ju drömmen när man gifter sig, tänker jag. Med lite neonljus, lite Philips Hue, lite Leafix style, alltså, att det rör sig såhär. Frugan skulle älska det. Ja. Du kanske kan filma mig sen när jag skuttar igenom den. Typ. Kan du göra det nu? Ja. Snälla Tobias, kan du ta på en skutt? Ja, absolut. Kan du hålla min jacka? Kör en skutt. Can I skip in this, but not go all the way up? Han säger ja. Okej, okay. Men vad fan, alltså har du sett något coolare ställe att göra parkour på? Parkour! Okej, okay, någon kommer då. Vi går innan det är för sent. Vi kommer spaja de där lamporna. De ser riktigt dyra ut. Men du, vet du vad jag läste på inbjudan? Nej. Det är uppenbar. På riktigt? Han springer. Det är som uppenbar på Dreamhack där det bara är så här äcklig energidryck. Ja, men du, sätt den här så jag fixar. Okay. Sätt där så kommer jag. Kan du lämna jackan? Ja. Jag tror Tobias behöver sova lite. Jag känner det själv, alltså jag är så trött. Jag har så här gått förbi gränsen för att vara trött. Till gränsen där man bara, okej. Okay. Men shit vad nice. Okej, vi måste kolla ut lite senare, men än så länge. Så det verkar vara... Alltså jag vet inte om ni fattar högt det i tak här, men det är liksom, det är någon sorts mega-arena typ. Vad sjukt! Okej, så tittar vi där borta har vi gratis mat antar jag. Och har de på här som matlisten. Okej, vi har chicken, spaghetti, rice pots, vi har massa grejer som måste dricka. Och sen är det matstället där borta, sen har vi bar där. Sen här är bara så chillstället som sitter och där Fortnite ser ut som. Och sen där har vi teknikhallen som också kollar in. Tobias såg maten alltså. Du sprang iväg till maten direkt så fort du såg mig. Jag vill ha mat. Kör lite chicken souvlaki. Ser riktigt nice ut. Faktiskt för uttaget. Det blir gott. Nu är vi på stället man känner sig som hemma alltså. Vi hittar till teknikhallen. Och det är... Alltså det är väl en teknikhallen. Det är liksom Omens senaste feta sensorer. En grej. Vi märkte. Vi har Omen Obelisk här. Samma dator som vi har hemma. Jag vet inte vilka applåder för datorn alltså. Ja, jag menar det. Det är grymt. Så det är samma dator vi sitter och gamer på när vi är hemma. Kul att ha den här på eventet också. Det är samma dator vi kör på DreamHack. Så vi har två stycken Omen Obelisk. Jajamän. Ska jag testa? Kan jag säga så här? Obelisk. Nej. Hallå! Okej. Okay. Okay. Vi går vidare. Ingen hör det där. Den här är dock ny. Sånt här. Får du de här coola vinklarna nu eller? Michael Bay transition.
är så fin, alltså. Jag älskar när jag loggar. Ja, jag tycker att det känns, alltså det är samma ansikte, men gladare. Ja, för alltså, kollar man noga så ser man ansikt som Toblerones logga, så ser man björnen i Alpen liksom. Ja. Det är så samma känsla, jag gillar det. Ursäkta, vadå för björn? Har du inte kollat på Toblerones logga, ja, så ser ni att det är en björn i ett berg. Jag kan vi inte lägga in det i post? Det kan vi absolut göra, ja. Jag kommer photoshoppa in en bild nu, jag orkar inte klippa bort kanterna på det. Nej. Jag kanske, ifall jag orkar, kanske lägger en röd cirkel runt det. Ja, exakt. I så fall, måste man lämna like, för då har jag tagit det är så här, saker du inte visste om Toblerone. Nej, men visste inte det? Jag kanske visste. I was today years old when I found out. Ja, exakt. Today I learned. T-I-L. Vi har ny Omen 15-laptop. Ni kommer lyssna på... Alla blev åksjuka där. Förlåt. Det var mitt fel. Så. Det här är Omen 15-laptop. Det jag älskar med den här datorn är att den är bra. Alltså den har allt man behöver. Fast, kolla. Vikten. Ta bort hörlurarna här då. Alltså den väger ingenting. Ni ser, det är så här... Woho! Den är skitnice. Så att ifall man bara typ ska dra ut och gamea på fiket. Eller typ nu. Nu önskar jag att jag hade en sån här. Jag har en Obelisk som jag är jätteglad för. Men alltså en sån här laptop. Jag hade tagit med mig den hit och suttit och gamea på hotellet. Typ. Det hade varit perfekt. Fatta, ta med sig en datormus. Kanske en musmatta och bara sitta och gamea på hotellet. Kunde vi faktiskt spela Call of Duty ikväll? Åh, vad nice det hade varit! Det är coola då. Det är coola. Det här då. Någon på HP, jag är ledsen att säga det. Någon, vi måste ta en snack. Namnet på den här datorn är det sjukaste ni kommer att höra. Okej. Okay. Förlåt att jag säger det. Men lyssna. Omen X2S 15 laptop. Det låter väldigt... jag förstår logiken. Men i sin helhet. Omen X2S 15 laptop har vi här. Namnet låter inte så coolt. Men låter inte... Alltså den här datorn är så fet. För den har två stycken skärmar som ni ser. Här nere så har vi en... Nu har jag inte spexen, men jag tror det är en 6-tums skärm. Som är touch. Så vi har en touchskärm inbyggd i datorn. Helt ärligt talat, vi har stått och snackat lite, du och jag, Tobias, om vad man kan använda det till. Men dels när man lirar så här fullskärmsspel. Alltså så skönt att bara kunna ha lite extra utrymme. Typ så sitta och kolla på en YouTube-video samtidigt. Sen man sitta och kolla på sin favoritstreamer, alltså typ L22. Hört att han är... Tänk om man ska streamsnipa dig. Då kan man ha din stream här. Och så kan man spela själv. Och så precis när du håller på QR, då ser man det. Då kan man bara ha den på mute också. Det är fett lifehack, alltså. Så att vill ni streamsnipa L22, oh, köp den här, önskar till julklapp. När du säger det, alltså det låter väldigt logiskt. Mm. Så att ifall det är någon som har bra idéer på vad man kan använda skärmen till. Några saker jag har tänkt på. När man sitter och redigerar i Photoshop kan man sitta och så här, ha någonting här nere. Mm. När man YouTubar också. Alltså nu, när jag streamar behöver jag alltid ha två skärmar. Men har jag en laptop så orkar jag inte bära med mig en extra skärm. Då är det jätteskönt att bara typ så här, kunna ha chatten här nere eller typ OBS Studio och se att allting funkar, att allt är live och slippa tabba ut och sånt. För då kan vi streama, då ska jag typ kunna sitta och streama på hotellet ikväll. Mm. Jag skulle inte kunna göra det utan den här extra skärmen. Nej. Så att det är asnice. Vet du vad jag ska använda det här för? Nej. Back in the days i Minecraft, om man inte kunde vissa recepten till grejer. Jag skulle lätt haft Minecraft Wikipedia här nere. Och suttit och spelat samtidigt. Och sen när jag ska göra typ ett enchantment typ, jag bara, hur gör jag? Så hade jag lätt gått in på den här hemsidan här. Och bara, men det är också skönt, för det finns ju snabbknapp som växlar mellan den lilla skärmen och den stora sorbiten. Okej, okay, här då. Här har vi lite så här, man kan sänka, höja ljusstyrkan. Här är för touchpad. Och ni ser, den är liksom touch. Så att det är nice. Men sen också en grej gillar, det här gillar jag. Det här är asnice, för laptops kan bli väldigt varma. Den här, ni ser tempen på den här, är ju väldigt bra. Lite för, nästan. Lite för bra, ja. Den är, det står alltså minus 1 i temperatur. Okay, hur förklarar du det? Och sen här kan man också, så här, man kan klippa ut liksom bilder på... Kolla här, se när uppe. Säg att jag vill liksom så här zooma in på Star Ladder. Jag vill se om det. Eller säg att det är typ kartan. Vi snackade om det innan, Tobias. Att det är kartan i Fortnite. Så bara zoomar man in. Så får man. Woo! Det där är så coolt! Det är så coolt! Jag älskar det! Alltså. Det är så coolt! Vi tar med den här hem. På riktigt. Ja. Vi kopplar ur den nu. Alltså. Vi behöver varsin. Känner jag alltså. Alltså Omens design. Allting är så jävla fräckt. Som du ser så är det nya färgerna. Det är orange, vi har lila. Vi har den här rymdtunneln som ser ut som den kommer från filmen 2001. En fet stor Omen Challenge-logga där borta. Ja, det ligger så helt. Det är de tredje loggen vi har förberedat när jag kollar på den. Så att det är fett. Det är väldigt vackert med alla färger och fint. Alltså. Det är riktigt coolt. Och sen så bara streamen med såhär världens bästa CS-spelare som bara är uppe. Jag tror det var... Tejban, hur många som kollade på streamen? Du gick in på Twitch. Var det typ 35 000. Ja, det var sjukt mycket alltså. Jag fattar inte hur folk... Sjukt med människor sitta och kolla på stream. 58 000 människor! 58 000! Vi måste ju fan bomba in. Vi måste ju in i streamen nu och så bara shouta ut oss. Snälla! Tjena, tjena! Använd creator-koden, tapes. Bara rakt in i mikro. Alltså, det hade varit bra. Det är den sista Omen Challenger vi någonsin går på.
Fatta bara, du fattar, fatta bara lägga en photobomb och stå och flossa framför kameran eller något. Alltså, åh! Alltså, jag trodde inte att det är så här. Alltså, jag kan som inte förstår. Wow! Det är bra, det känns den där äkta. Alltså, den där känns, ja, alltså jag tror... Är den för lite? Alltså, lite mer vi... känsla hade varit bra, men... Tänk typ så här, tänk så här Fortnite thumbnail-ansiktet, det är det. Ja. Vänta, vänta, tänk er. Fortnite just released what? Där har vi det. Oh. Där har vi det, Tobias. Okej, nu är du redo, nu är du redo. Okej, är vi redo att kolla in arena? Tobias, Tobias. Håll det där ansiktet så går vi och kollar arena. Okej, okay? Håll det där, rör inte. Säg ingenting. Vänd dig om. Perfekt, perfekt. Nu går vi och kollar arena. Okej, okay, kolla, det är Anders. Ser du inte? Ja, exakt. Anders on fire. Ändå mäktigt att han var honom när jag kastar. Ja. Så här ser vi några av, nu fem av världens bästa CS-spelare nere på arenan. Shit, att de har blivit ute. Alltså det är, okej, bakgrunden var faktiskt riktigt fin. Alltså bakgrunden var sjukt nice. Och sen bara, nio år med logo där borta. De har byggt upp arenan från matchen som de har spelat på. Det är typ en sorts 3D-miljö som de står typ och snackar in och kommenterar in nu efter matchen. Så typ i halvleken så har de så här, alltså ni ser ju typ 3D-kartan bakom som är banan de spelar på. Och det blir så exakt likadant det ser ut typ här inne. Så det är nog mäktigt, det är Omen Challenge. Ja. Ja. Gött snack är det? Vet du vad jag vill ha, Tobias? Nej. Jag vill ha en sån här röd Omen stor hemma. Vet du vad jag vill ha? Jag vill ha det där skrivbordet. Åh, fan, du, så jag tänkte ha det. Vad tror du Regina du säger om jag kommer med den skrivbordet? Jag tror hon skulle bli överlycklig. Jag tror också det. Ja, faktiskt. Bara rätt upp i vardagsrummet. Brian! Where is Brian? Where is Brian? Yeah! Woo! Pointy. Stå där. Lite. Okej, det får duga. Perfekt. Det där ser coolt ut. Det där ser coolt ut. En liten blixt i facet som vi knappar ut bara. All right. Då har vi hotellet alltså. Väldigt konstig form på rummet. Jättekonstig. Det här var så badrummet där. Okej, men det här var nice. Badrummet var chill. Badrummet gillar jag. Återigen, väldigt skum form. Vi går en fönster. Va? Va? Ej, vad konstigt. Hur får man... All right alltså. Väldigt märkligt fönster i ett badrum. Det här kan inte vara ett fönster här från början va? Det är jättekonstigt. Man ska säga, husen i England ibland är riktigt weird. Alltså riktigt weird. Okej, fönster här också. Kolla till! Jag förstår inte på det här stället. TVn är på alltså. Jag har inte kollat på TV på evigheter. Just för att det finns lite video att kolla på. Och sen också här min min runda alltså. Ska köra en sån här hal, vad heter det? Vatten, cola, goodies. Snabbaste halen någonsin. Cadburys, det är det man käkar ifrån i England. Cadburys alltså, det är det man ska ha. Också en fruit pastels. Det finns gröna påsar som heter fruit pastels. Köp dem, det är det sjukaste någonsin. Det fanns ingenting på butiken vi var dock. Jag letade överallt, så att, tyvärr. Men... vi snackade med Tobias och vi sa det, vi bara, vi chillar och så ser vi vad som händer. Ser vi hur vi mår efteråt, typ chilla en timme, jag ska ta och duscha, bada. Och sen efter det så slår vi mässa och ser för vi typ drar ut och käkar till fish and chips eller drar en hamburgare. Hörrni, det är allt för den här vloggen, tack så jättemycket. Hur som, tack så jättemycket för att ni kollat, vi ses så här imorgon. Godnatt.